Mm-hmm. So you said you have a very continuous here, Skalager, it's not so nice now, then. Yeah. So, do you have what you said? Han var først hos meg, ja. Og så etterpå vi var besøk til han med kona mi også. Ja, og hjemme hos han? Hjemme hos han, og så den fjerde gang han ville den som middag som kanskje du leste den, ja, du kan kanskje ikke leste den artikkel, han, den del i Skandinavien, ja, han skrev, ja, den. Ja, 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 men jeg har ikke lyst. Nei, jeg har ikke list in the name so det var han också till han som jag lagat mat. Mm. Och först vi bara drack en kaffe och snackade fast och andra gången var jag så vi bara vi gick på en tur en lit under morgonkolen. Ja. Och så till sist jag var den som vi lagade den menu. Ja, han sa det lagt den. Det får jag läsa upp, ja. Vi spisar hela tiden på restaurang och så jag satt till henne. Jag satt till henne och jag ska pröva dig. För det där han skrev det och så. Och så ja. Du lagar katten, va? Ja, det är lite mer det små bitarna. Ja, så det är. Men där vi har... Vi är 12 personer. Vi har fin 13 portion, ja. Ja. Och så lite så du vet som den här, den där och lite andra. Ja. Andra. Ja. Nej tack, jag har nog den kola. Vi ska bara smaka den. Ja, ja, ja. Det är god. Ja, om du vill, ja. Smaka. Först smaka den, om du är osäker, men jag tror den blir god osäker. Och det må man ha lite sånt, inte sant? Om man har lite... Ja, är. Mm-hmm. Roros. Roros. Ja. No, se vad du med bil eller med fyr? Nej, vi tar tåget. Ja, det är som tåget. Ja, långt att köra. Frontheim. Jag lika ska köra. Ja. Det är det jag har gjort här för att till Alta. Vi körde det för det. Pappa till ungen när vi träffade Alta. Och så männen har flyttat hit på många år sedan. Ja. Ja. Yeah. Vi kör till bil och vi brukar trädun. Vi kör till bygge då så 24 timmar. Ja, hårt. Ja, ja. Mm. Så när jag är färdig med det. Ja, ja, jag känner det. Vidre och ta tåg eller flyg sånt. Och Trondheim och så från Trondheim är det oss eller bytte på en andra? Nej, jag vet inte. Jag tror det är direkt. Direkt? Okej. Okay. Mm. Men Laszlo, tänker du på en sån stig på en? Ja, vi tänker snart, ja. Ska bara... Bara en ärligt nu gå lite salt in i köp. Ja, okej. Bara marinera så här. Jag köpte en sån fördi. Ja. Jag köpte fördi jag hade ketter gift. Aha. Det ligger som mjärn. Aha. Mm. Mm.
jeg var veldig ned. Jeg jobbet 2 år i Kongsvold. Åja. Det var veldig ned til... Kongsberg? Nei, Kongsvold. Det er Kongsvold, det? Ja, det går også på der. Ok. Det, men siden det er 150 kilometer fra Trondheim. Det er samme, nesten samme høyde, Røros her, og Kongsvold, ja. Der er små, ingenting, bare en hotell og togstasjon. Ja. Mm. Så det er ikke så store greier. Og så... Og det var jeg hadde lærning. Hva sa du? Kokklærning, som han kom fra Røros. Aha, ja. Håper jeg også liker den. Mm. Jeg kom full, håper jeg liker den. Du stikker bare her, eller er det mye oven? Nei, det er mye. Ah, ja. Okay. Men skal du vaske mye sånn nå? Nei, jeg kan ikke bare det. Støv. Sånn da. Jeg er ikke så flink å... Jeg har bare en liten stikkepan, så det blir ikke... Ja, men det skal holde en veldig lang tid der nå. Guys, I bought frying pan for the beef. Yarn. I don't know what is that in English. Kanskje på boks du finner hvordan de kaller iron, ja. Ja, som iron. Jeg liker sånne bunnsoppene som har luftet litt, mm. Ikke sant? Ja, det er alltid god til vind. Den begge er hvite og... Bare de som bobler, ja, de trenger ikke på det der. Den? Trenger ikke? Nei, den andre. Det er litt boblevin, den er, okay. Som jeg henter. Ja. Det må ikke åpnes før. Ja. Nei, fordi det er hvit. Ja, borte den. Og så jeg kjøpte den. Ja, kjøpte den. Det skal kanskje hente. Masterchef. Let's see. Then I shopped it for Ipraha. Okay. Mm. Yeah, I shopped it then. Mm-hmm. You were in the same with my colleague. Uh-huh. You were Ipraha for a ferry. Mm-hmm. So I saw the ticket. Uh-huh. Mm. Men Praha og Ungarn, det var veldig viktig. Ja, det er veldig viktig.
Ja, och god matte också. Ja, det är också. Jag sa det är Raymond. Det är så god mat. Men också nästa år en pris, det är väldigt lika. Kanske du hört om 1956 där var revolution mot Sovjet. Det är revolution, ja. Mot Sovjetunionen. Ja. Var det 1956, sa du? Ja. Och så det blev slutet, ja. Det kom Sovjet här och så köpte människor många rummer utav landet. Jag kom 2000 till Norge, men flera 10 000 i hela världen. Ja. Så vi kunde inte vara igen med Ljungan eller Dimo. De satt på fängsel eller andra straff. Så det är målen som minner. Det är inte länge, bara i 15 år, det är som nationaldag. För socialisttid var det inte lov. Det är som det. I Praha, de mista icke, det är icke krig där. De kom bara för att det var det kino som i Praha där det kino dem icke och det ligger bygge icke och det lagt. Hallå guys. Ang bayad niya guys, ano, this is what's on it. Ang bayad niya itong nagluloto. Yan dito, mahal talaga sa Norway guys. Nej. En yngste var här i Villeräks skola i Älvebacken. Ja. Men hon flyttade till England till universitet. Ja, okej. Vad studerade du? Nu är jag färdig nu. Hon var internationell politist. Och så senare flyttade till London. Nu är jag färdig med bachelor. Så hon ligger inte här? Kings College och hon ville inte komma tillbaka. Hon var ute bara här 5 år i Norge. Ja, men det är England. Ja, hon ligger i England. Ja. Och hon fått nå första jobb. Hon jobbar där nu i England. Ja, nu börjar hon cyber... forskning eller ja, så internet nästan som en producer, du vet, som finner pengar, finner allt som... Ja, med det här är det väldigt vanskeligt. Hur är 31. Hon har jobbat för i Bryssel.
Och så slutade den med jobb. Och så gick jag till Sydamerika, hur var många land och så i för Costa Rica, Belize, Mexiko och andra städer. Hon har flyttat. Ja, vi nu känner gott den området. Snackar spansk, no, vill be om jag vill snacka fransk, spansk, engelsk, så engelsk. Så bra, hon kan engelsk och spansk. Ja, den andra yngste, hon var ett år i Hongkong, och så i universitet, Hongkong universitet. Och vill lärde lite mandarin. Oj. Lika lite funny. Men det är min så kan säga lite full. Det finns alltså mycket mandarin. Nej, men det är inte funny. Nej, väl. Kärle. Ja, jag kan säga funny. Det är så god. Det är så god. Kanske lite. Spiser samma mat nästan.